Matchen har börjat nu. Nej. Det här är alltså tätt. Höll på att säga med en pitfight. Men jävlar, och jävlar, det var en träff. Ian fick en träff. Ian fick en träff. Ian fick en träff. Det var en träff. Och nu. Nu ska vi se. Au! Fick jag det? Aj, aj, där, aj, vänta, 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 för fan, lugn. Rätt på ballen. Oj, det är 2-1 till Janne Westerlund. Nu jävlar. Det gäller att komma på 23. Det gäller komma först 23. Vem är som får det? Är det en... Janne är på! Jag vill inte lika. Nu är det lika, 2-2. Det gäller 43. Den som först får in en träff på pungen. Vi måste ha en paus. Kan vi få en hinkel? Jag måste stoppa ner den i... Är det timeout? Janne Westerlund från Afghanistan, ta timeout. Vi får tvätta. Mellantids. Halvtidsskällningen. Tack. Nu avgörande då. Vi torkar av lite. Det har varit en liten timeout här för lite avkylning utav pittarna. Det är alltså pitfight som pågår. Det är första tre på en andres pung som gäller. Och det står 2-2, det står lika. Och matchen startar vi igen! Ja! Och nu är det kraft! Nu är det kraft! Bägge två är avkylda och det är kraft! Och det är Janne som får in en träff! Janne vinner pitfighten! Med 3-2! Vänta, det blir inga fler barn! 3-2 blev det till Janne Westerlund. Jag vet inte riktigt vad jag gör just nu för att... Det var jobbigt ens att ha sex. Jag har knappast sett... Aj. Jag har knappast sett organen. Alltså, han fick in en full träff på slutet här. Jag känner hela pungen är bortdonnad alltså. Båda kulorna på... Du slog precis mitt emellan alltså. En knock mitt mellan ögonen. Alltså. På näsan så att säga, bildligt talat. Och nu kommer balls to the wall. Första morgonen i morgon också OS står det alltså 1-1. Ian Haugland vann ju hinkdyket och Janne Westerlund vann efter timeout och avkylning faktiskt är slut pitfighten. Frågan är hur kommer det bli i slutet? Det är du som får vara med och gissa lite grann på rockklassiker.se. Och jag har aldrig sett två stycken vara så nära varandra.